Det är därför jag alltid har i huvudet när man skriver en freestyle. Gör det till den tiden. Du måste freestyle, du måste visa det på något sätt. Du kan inte bara släppa från ingenstans. Det är sån här, vem fan är han? Var kom han ifrån? Du måste visa det först. Ah, det är han här han släppte. Mm. Det blir lite mer intressant. Ibland så kan man bli helt hype på någon som man bara såhär, uff, det här var så fett. Och sen kommer låten och man bara såhär, ah. En freestyle är lite uppbyggd som en låt. Nej, just det. Vad är skillnaden då? Det är sånt, du kör mer rak flow, lite mer hårt flow. Du vill bara locka lyssnarna. Mm. En låt, den ska vara uppbyggd, fattar du? Den ska locka med beatet så den lugnar ner sig. Den kommer igen, fattar du? Du får skönare röst, lite hårdare. Det är så, strukturen är lite konstigare. Vad du pratar om nu är ju egentligen låtskrivande. Ja. Att konstruera en låt. Exakt. De tror det här är gangsterrap. Jag går fortfarande i gymnasiet. Jag lever till det livet faktiskt. Mm. Jag kommer aldrig ta den vägen. Men att underskatta ändå till mig som person. Mm. Folk går in i artisten för mycket. Du måste vara gangster för att säga sig och så. Ah. Men de tänker inte efter. Fattar du? Jag sjunger om någonting min vän varit med om. Mm. Det behöver inte vara jag. Det är så min vän rappar. Du? Han kan inte säga det själv. Jag säger det åt han. Mm. Han lyssnar på det. Han gillar det för han har gått igenom det. Om du ser någon artist just nu släppa en kärlekslåt från början, han kommer inte lyckas. Precis, du menar att det är inte det som är populärt det är idag? Det är inte det som är populärt, exakt. Påverkar det dig mycket när du skriver? Ja, faktiskt. Man tänker för mycket på vad som säljs. Mm. Det är sån här, jag kan trappa om vad jag vill. Ah, det är fånigt. Ah, nej, fuck det. Fattar du? Det är som folk har blivit så för insatta i det här hårda rappen. Vet du, går du sista året i gymnasiet nu, eller? Nej, tvåan. Tvåan bara? Ja. Yeah. Wow. Är den tuff, eller? Ändå. Det är musiken jag har lett med, kan jag säga. Jag är ingen som skriver en vers i en månad, en vecka. Det kan ta mig 15 minuter i studion. Okej, för att det här är också väldigt intressant. Du sa till Fivo-producenten att det ska bara vara du och han i studion. Exakt. Brukar du ha mycket vänner och sånt? Alltså, ibland, det är sån här, när det är en bra dag, för att alla är ute med varandra. Vi hittar studio, vi sticker dit. Så jag tänkte, jag måste ändra lite. Jag måste göra det som jag gör på riktigt. Alltså, bara lägga känslor på riktigt. Inte bara skriva skit. Så ibland jag brukar bullshitta mina texter. Jag ska vara helt ärlig. Ibland jag bara rimmar på någonting. Sen det blir fett. Sen jag tänker, ah, fuck it, bara kör. Det är så många artister som gör det. Men det är inte så många som skulle erkänna det. Så alltså, det är därför du får bomb igen. Alltså. Varför fick jag om det? Exakt. Berätta om, hur är det att börja med musiken och hålla på musiken härifrån Malmö? Alltså, till att börja med, det är ganska svårt. Vad är det som är svårt? Vi har inte många producenter, inte lika många studios. Folk tänker mer på pengar än supporta själva staden, kan jag säga. Det är mycket sån här, men bror, betalning och sånt. Det är inte så, men kom in, visa vad du kan. Det är svårt att få kärlek från folk just i Malmö. Men när du får tror du den, att det beror på hur Malmö för människor är? Eller tror du bara... Ja, okay, vi är uppväxta. Det är sån här, skit i han. Det är sån, han börjar rappa. Man är inte en till rappare. Istället för att säga, han var ändå fett. Inte en till rappare. Artisterna supportar varandra. Både över generationer, du nämnde ju Gulled tidigare i intervjun. Han har all kärlek och respekt för Malmö. Han har lyckats med det. Men jag menar att han visar ju den tillbaka till den yngre generationen. Exakt. Och ni i den yngre generationen visar den till varandra, tycker jag. Exakt. Väldigt fint sätt. Men artisterna, är det bra? Det är bara fansen som är bra. Det är fansen som är problemet här i Malmö. Men när du väl får respekten och folk känner dig så personligt, folk gillar din musik, då jag tror Malmö har starkast kärlek. Det är så. Det är svårt att få kärleken, men sen när du har den är starkast. Svårflörtad. Riktigt stark. Ja. Fajdo, tack så jättemycket för att du tog dig tiden och kom och gör din första intervju här på Petri din gata i stationen. Vi är Petri din gata, där hiphop bor.